Välkomna allihopa till det här avsnittet av Riksland LSPD-klan. Lite LSPD-FR, inte FR, men LSPD online med våran klan. Går att ansöka i beskrivningen om ni är intresserade. Det här är polisens sida från det hela. Sen har vi kriminella sida. Jag håller på, eller ja, det är alltid bra att ha fullt med soppa som ni kan se över kartan där. Så jag tänkte åka och tanka. Så vi ser om han kan åka här. Ja, men kolla. Vi använder ju flera olika system som ni hör. Det kan bli, ja, han ska också tanka. Det kan bli lite mycket i era öron ibland, det kan jag förstå, men vi är vana med att höra. Det är att vi pratar både, att vi hör på radion också. Kan vi höra när folk pratar samtidigt som vi pratar med folk i närheten. Så det kan låta lite mycket, men man får försöka sortera ut ljudet i öronen då. Så det är därför det kan låta dubbelt ibland. För att vissa pratar på radion och medan vi pratar när man pratar med personen liksom. Man kan ju skruva ner volymen på radion, absolut, men det känns ju jobbigt att göra det varje gång. Vi är många poliser idag, eller vi är helt okej många, inte överdrivet många. Men det är hyfsat litet område. Så det, så det är... Ska jag ta och ställa mig och hålla trafik. Oj. Utgående. Nu har vi lite folk här. 4634 läser. Vi har tre bilar som kör in på en parkering här vid Polita Boulevard. De verkar gå med en drag race här. De har kört ner en stolpe och jag har tappat syn på dem. 4785 har bäst de bilarna jag kan söka. Ja, det är 20 till Ytterberg. Jag ser två bilar kör rätt ner precis. Okej, de ställer sig här parkerade. Alla tre bilarna, de drar ner på stranden och kör väldigt svårt. Det är bra, fler enheter i snabbt. Det verkar som de drar. Så, då 20 64. 4785 är på plats. Okej, de hoppar ner. De verkar hoppa ner på stranden. Allihopa är nere på stranden. Vi kan inte hoppa ner det på nästa brand. Oj, det är lite hastigt. Hur många enheter har vi på plats? Det är tre. 4634 på plats. De svängde bilen. De är 4420. Ja, de är uppe fyra. De är just nu uppe fyra. Vi behöver inte ens dit. Jag är på väg. Men det verkar som det var... Jag vet inte, jag såg ingen direkt i hur de såg ut direkt. Så... Jag har ingen kladdiskrivning. Det var åtminstone tre män, ungefär 20 under 70. Stod bilen? Ja, de är längst ute på piren här, kan jag se. De springer ner, hoppar ner i vattnet. De är i vattnet. De är på väg. 19.20 är på väg. 84 är på väg. 19.40 är på väg. 7.45 är vid de misstänkta bilar här. I kampen av Cobra Drive. Ja, vi ska ner till piren där då. Polis, stanna båten! Polis, stanna båten! Där de då befinner sig i vattnet förmodligen. Eller vad vi har fått uppgifter. Polis, stanna båten! Gå ur sätet. 47.45 är nu på piren. Gå ur före sätet. Ja, de drar iväg med båten. Har vi några gränsbevakarna eller något med båt? Redo. Kom. Negativt. Okej, ja, då får vi. Vi kan väl försöka omringa området om jag får bli lite insatschef här. Vi kan försöka omringa området vid stranden med bilar kanske, så vi ser om någon kommer tillbaka. Ja, det. Ska vi åka ner på stranden, kom, eller ska vi hålla oss här uppe? Vi kan väl åka ner på stranden om era bilar klarar det. Om ni hittar någon lämplig väg. Vem har en lämplig väg ner, tror jag. Ja. Jag befinner mig bara, vet du, om du kör tillbaka på vägen så finns det en hyfsaste väg ner. Kör prio 2 på det här från insatschef. Oj, vi har en enhet som trillar ner. Vi har en enhet som sladdar ner. Har vi ambulans eller något? Vi är inbundna till ambulans. 4785 är på plats för att se på något.
Jag har balans också. Eller räddningstjänst eller något? Det är räddningstjänst. Hej. Jag skulle behöva dig här på strandpromenaden. Det gick bra. Ja, skönt. Jag har skickat räddningstjänst på dig. Behöver du något? Kan jag få skjuts till stationen? Ja, du får nog åka med räddningstjänsten tror jag. Oj, där blev det explosion också. Räddningstjänsten är på väg. Okej. 85 kan söka igenom om området lite mera. Från 47. Ja, jag ser det. Jag hörde en liten explosion. 112. Jag vet inte exakt var den kommer ifrån, men... Jag har inte först tagit till kriminal. Jag kan ta det. 112, SOS-alarm. SOS-alarm, vad är din nödsituation? Ja, vi har haft någon... någon gick och hällde bränsle på massa bilar här borta. Det ser ut som flyktbilar från någon båt. Jag är osäker vart de åkte, men bara så ni vet, vi är någon udde här ute. Okej, vet du vad udden heter? Jag har ingen aning, men den är väldigt avlång. Jag tar ner precis vid den. Okej, ja, vi har enheter som är vid den nu. Tack för att du har ringt, så ska vi undersöka. Jag tror de är tillbaka till Palito, och jag tror de är på väg tillbaka. Okej, tack så mycket. Att från SOS Alarm här har vi fått uppgifter om att det har varit misstänkt som har hällt bensin på eventuella flyktbilar från en båt då. De verkar vara begärde sig ute på en udde, möjligtvis på väg in till lite Bay, lite oklara uppgifter där från SOS Alarm. Ja, 10-3. Ja, jag lyssnar. Ska vi köra påbörjat sökningsarbete. Jag drar ut på piren och så, ja, det ska vara tre flyktbilar. Beskrivningen är lite oklart. Vad är prio 3? Prio 3 för samtliga där. 70-50. Har vi någon bärgare? Jajamän. Jag skulle behöva bärgning som tre egna bilar på Kronbjörn. Upprepa på Kronbjörn. Jag skulle behöva bärgning som tre egna bilar på Kronbjörn Drive. Jag sitter befäl till bärgare. Ja, bärgare här. Yes, vi skulle behöva dig på Kronbjörn Drive, jag ser bilar där. Vad fan gör du här? Wow. Okej, jag fattar. Bra. 0-10-7. För, oj, min bil. Nu måste jag in på stationen och laga. För er som undrar så kör alla i alla som är admins eller moderatorer i Passat. Och alla som är hederliga medlemmar kör i Volvo just nu under detta event. Det där ändras lite till och från vad man får köra. Vi har ju såklart flera bilar också, men det är de vi kör idag tror jag. Och sen så har vi ju civil Volvo eller BMW som vi testar lite. Det är inte den officiella som vi kör med i Sverige. Det är inte den officiella som vi kör med. Men så ser jag det här. Nej, det är inte en BMW. Så se. Här har vi flera bilar som står då. Är ni inte på 20-44? 46-34, lyssnar. Var det tre bilar som åkte tillsammans ungefär, eller vad sa du? Från de uppgifterna vi har fått så är det misstänkt att vi har hällt bensin på tre misstänkta flyktbilar, ja. Möjligt att de åker tillsammans. Det är ute på den avlånga udden direkt i parallellt med polisstationen, kom. Fattat, kom, kanske. Ah, 46-44, vi hade ingen information hur bilarna såg ut, va? Negativt. Svänger vi in här och tar en liten tjuvkik. Känner ni igen er från första avsnittet av den här serien? För er som undrar varför det inte har kommit upp några videos på senaste... Ja, det var inte till mig. Det är på grund av en hårddiskkrasch helt
ärligt. Jag har jättemycket material som har spelats in från klanen. Men en hårddiskrasch gjorde att allt är försvunnet. Så sorry guys. Även vanliga avsnitt har vi, eller har jag spelat in. Åh nej. Nu missade jag vad som hände. Vilka mackar är det till 4420? Ja, nej, två kör. Jag ser att alla rutor på alla de tre bilarna är slagna. Jag kan ta fram det. Det verkar som att det är de är stulna. Och de går från så. Jag vill gärna ha lite frihet. 4420, anything to play. 4420 är intresserade på det här laget. Hej, vem till Bergen? Bergen är här. Ja, hur går det med att det kommer ICO? Är vi straffade? Negativt. Ja, men det är GPS-systemet för att komma till plats fort, jag vet inte fasen varför de kör så jäkla. 5 till kan I jag kan jag fall en till bilar, tre. Jag har varit helt ensam hela kvällen. Ni stannar mig innan och så sa ni att allting var klart på mig. Yes, men i alla fall jag såg dig steg ur en bil som var vänster fram. Fönsterrutan var sönderslagen. Har du gjort något med det? Nej, det var för att jag slog mot vad fan heter det? Du vet den staketet som är där borta, där borta. Yes. Jag slår till staketet där, så det är min ruta gick sönder. Ja, jag pratar med en av männen här då. Jag skulle fixa det imorgon bitti. Ni har ju redan kollat upp mig. Ni har mitt ID, jag fick aldrig tillbaka det. För min ruta var stängd när ni kollegor försökte ge mig det. Jag såg dig få tillbaka större. Jag var på plats. Ren längd. Ursäkta? Alla enheter. Total längd. Jag såg det för tillbaka körkortet. Alla enheter som är på det larmet där vi har tre personer skulle ni kunna mötas upp på parkeringen så ni kan. Och vem är du? 4634. Ja, nära. Nära. Ja, och vem fan? Vem fudge är det? Vart ska finna er? Så, ska du fortsätta bete dig så här så tänker jag om händer ta dig. Kan jag få se ditt kan jag få se ditt legitimation bara så att jag kan få konfirmera att det är du. Thomas Jefferson. Thomas Jefferson. Ja. Okay. Är det bara för att jag är mörkhyad? Du inte tror att jag heter Thomas Jefferson? Nej, det är inget med det att göra. Eller inte kom. Sorry, förlåt. Ja, kom. Vill du komma in i mitt hus? Nej, det är bra. Det är bra. 47 85. Vi har en man i handfängsel. Kom på dig med. För vara säkert. Ja, vänta här lite. Om du är tyst och väntar här vänta, MC-polis, varför har du solbriller på dig mitt i natten? Klockan är 2:30 på morgonen. Alltså, är full. Men varför är du full alltså? 4420 från 4634. Kan du köra QR'n på den här personen? Jag har glömt bort hans namn. Jag kan ta hand om det där. Mitt minne är som en guldfisk bland. Jag har redan glömt bort hans namn. 9220. Vi har en man som flyr här borta nu. Vi har flytt i parkeringen. Vad är det 20? Ja, är det klart eller kan jag gå? Nej, alldeles strax. Hör du oss? Jaha, men vi kan ju inte gå iväg. Jag har med förhoppningar. Nej, men vi vill bara inte att du ska höra i våran radio, förstår du? Jaha, det är så pass. Men det är hemlig information här. Jag vill inte... Ja, vänta lite. 4634.
Vad är det så massa kom i radion? Det här är roligt. Kommer du ihåg vad namnet var på det? Negativt. Ja. Nej du, snygg hoj. Synd att det är den gamla modellen. Får vi fråga dig om vad du hette igen? Thomas Jefferson. Har du inte hört talas om honom? Jo, nej, jag har inte. Tack. Shit, du sov igenom SO-klassen alltså. Jaha, ja, jo. Okej. Okay. Ja, 44-20, det hörde du. 44-20 till 46-35. Ja, lyssna. Ja, det är ett indrag i körkortet. Okej, okay. Är det någon som har sett honom köra bilen? Okej. Okay. Så där, då är... Jag har inte tappat 4 gånger, 5 gånger. Okej, okay, det här såg inte så jättebra ut, eller? Till LC. Eller, till kolla, kolla, den är rätt Thomas Jefferson. Före detta. Ja. Ja, men nu ringer det klockan när det säger faktiskt. Ja, oj, shit. God morgon, pojk. God morgon. Det där såg inte så bra ut för övrigt. Det är indraget körkort på det där. Så släpper du... Fast nej, ni kollade mig för 10 minuter sedan. Ni kan ju inte dragit in det på 10 minuter. Ja, tydligen, det var våra uppgifter säger. Du kan ju självklart överklaga inne på station. Men du kommer behöva följa med oss. Inne på... Ja, stanna. Hörru. Stanna. Inne, jag vill inte behöva ta... Ja, du är kvar. Jo, jag vet. 20 till... Eller lyssnar. Vi har en massa spinkfot. Testa på den andra lilla. Ja. Kan du ställa spring efter den. Så tar jag han. Hörrni, enheten är där framme. Han springer mot er. Min bil! Min bil! Stanna. Ut bilen! Min bil! Nej, för du är 20 till... Skott av fjärde! Han flyr en bil. En svart bil. Fyrdörrars bil. Sen börjar jag få mer info. Följ med mig här. Okej. Han svängde in här på några industriområden. Och sen stannar vi i andra misstänkt där borta. Fan vad det var trafik här då. Ja, det var ingen dålig trafik. Det verkar som att man som hade lämnat bilen här springer ett skott någonstans. Har vi en 20 på det? Ja, 10-4. Din 20, eller en 20, det är senast position, kan man säga. För er som undrar. Vi kan påbörja sökande, är det någon som har singelement? 40 singelement på mannen. 46-34. Kom ihåg vad det var för vad mannen hade för kläder på sig. 47-85. Negativt, jag krockade i en stolpe här. Skulle behöva räddningstjänst till Polita Boulevard. Vad är din person där, tack? Polita Boulevard, kom. 47-85. Jag har en enhet här som inte vill kliva ur bilen tydligen. Inte befann till räddningstjänst. Räddningstjänst här. Vi skulle behöva det på Polita Boulevard. Vi har en enhet som har krockat här. Fan vad klantigt av mig att krocka i en stolpe på riktigt. Åh, herregud. Jag känner mig jättedålig. Och för er som undrar, ja. Jag mår helt okej. Krocka lite i ratten, men annars känns det bra. Lite... Jag slog i datan lite. Hörrni, jag är inte döden där. Nu är det skottlossning också. Nej, för att vi är 20 bättre. Nej, vi behöver så jag kan enheter. Vi behöver bara en som kan stå och blockera trafik. 47-85 lämnar platsen och K4. Vi behöver... Kapten 20 kan blockera av trafiken. Hallå? Var polisman här? Han krockade in i den här stolpen, fattar jag som. Han slått i ratten lite.
Han säger att han inte har ont, men bara bara lite skakningar, fattar jag också. Brukar jag prata med honom, mer med honom. Hallå? Hallå? Har du några känningar i nacken eller någonting? Nej, inte i nacken. Jag verkar vara fri från whiplash. Jag tror inte det behövs någon nackkrage eller något sånt. Det var... Ja, jag tror jag kan gå. Men ja, bilen mår inte så bra. Om jag kan få någon skjuts till stationen eller något. Ja, du kan få skjuts till mig. Så går jag och väljer bilen sen. 42-85 till... Har han skadat i armen? Jag ser en av de bilarna... Ja, lite, lite ont i armen gör jag. Lite... från och hoppar in i båt. Ambulansen var här när han stack på precis. Typ jag driver sen den västerut. Nej, jag får några fler enheter hit. Den är den trimmad bortbild. Jag tar plåster från bilen. Ja, absolut. Det finns. Ja, jag hittar. Fel håll till mig. Ja, han är för 20. Jag har 049 och en till enhet. Tack så mycket, puss puss. Är det lugnt? Ja, kan jag få en QR på det som måste bara hoppa ut här. Victor Rudolf X 508. Skulle du kunna repetera det? Victor Rudolf X 508. Stämmer. X låter så himla konstigt i en radio. Har ni tänkt på det? Det är så S, S, det låter som att man säger S. Och det finns ju inte många ord på svenska man kan säga heller. Man kan ju typ bara säga xylofon. Det är typ enda ordet på X jag kommer ihåg. Han har kört förbi bilen då. Kör förbi bilen, okej. Jag ska snacka med honom. Jag klarar. Oj, var det inte här? Är det något allvarligt? Ja, 46. Det var rött där. Förlåt, 10-3. Kan du upprepa? Du körde på rött. Körde jag på rött? Ja, det var inte meningen. Vem, vilken enhet är det som står här? Vad sa du? Är den tom? Ja, det är tjock kille. Ja, jag flyttar den lite, sen står det iväg. Jag fattade som innan så var det en kock eller någon enhet. Kanske det var en kappa eller... Det var något sånt i alla fall. Okej, jag förstår. Så se om trafiken kan flytta på här. Stäck mig, kan du köpa? Till LT. Kan jag få en personcheck på Dan? Ja, tack så mycket, jag tror vi kan rulla på här. Yes, men vi ses ut på larm. Det gör vi, ha det bra. Kan jag få en personcheck på Dan Eliasson? Nu har jag bytt bil. Dan Eliasson, V-A-N. Ja, det är fredag. Folk vill ha helg. Sista leveransen på G. Ja. Fredag kvällen. Fan, nu börjar jag få soppa torska snart. Så jag behöver åka och tanka. Eller ja, det är inte så kul. Ja, det är så. Jag har tanken. Ja, det är det. Nej, jag bytte ju bil så jag måste åka och tanka. Jaha, då blir det biljakt. Då blir det ingen tankning. Yes, men kan jag, vad kom tillbaka på Don? Han är efterlyst för en smitning från en olycka och var en indraget körkortstillstånd. Går med tillståndet att köra, Aina? Vid mig, kan den hjälpa mig med att arrestera den? Ja, 1920 på plats här igen.
Jag tyckte jag hörde en skottlossning där borta, men det var till en AI. 4634 tar premiär på biljakten då. Vi rör oss södergående på Polita Boulevard. Tar den vänster, vänster, vänster. Okej, okay, vi har en efterföljande på en svart silvad bil med du 3770 med en stor spoiler, alltså en vinge, en stor vinge, ganska tonade rutor. Han åker just nu på Du vet, vad är det på någon? 4785, du får premiär. Jag tror att 85 har hoppat innan. Oj, ja, han verkar ha voltat. Han har voltat, vi behöver räddningstjänst till Use Route 1. Use Route 1. Ta min 20. Till räddningstjänst. Jag har inte sett någon räddning. Nej, jag ser den. Han är nere, grabbar, han är nere. Den är övergiven, hörni. Den är övergiven. Jag misstänkte en sån bil. Gå in och kolla på stan. Ja, jag ser. Eller här nere. Nej, gråa, goda bil. Åh, mig, vilken är min bil? Här borta. Jag kan hoppa på det. Han åker ut i skogen. Han hoppar ner. Oh shit. Vad är på tronen? Två personer nere på stranden. Kodet är 9 på det. Det står 20 på plats. Nej, jag ser. Nej, vänta. Jag tar lite fingre vapen här uppåt. Nej, 47 Det som händer när man med de här BMW, de har lite tyngre vapen där bak, så de kan ta det. Så ni vet. Efter kan du efterlysa vad dina bilen är stannade innan då den med propolisen och vi har tappat ögon på den. Har du nå ting när du väntar? Yes, det är en matt svart eller svart för den Tubashi 770 med offroad-däck och en enorm vinge med extremt tunna rutor. Yes, alla enheter. Då har vi en efterlysning på en svart Tubashi, tonade rutor, 77. Yes, kanske. Ja, men efterlyssnar. Jag blev ju sjuk, så...